1626, Mexikos folkmängd i miljoner kan enligt en modell beskrivas med funktionen i är lika med 67 multiplicera med 1,026 upphöjt till x, där är x. Okej, okay, x är. Vilket år hade Mexiko för första gången över 100 miljoner invånare enligt denna modell? X är tiden räknat från år 1980. Så vi drar. Det syns vi inte. Sorry, det syns inte där. Auto. Nej, det går inte. Så vi kan ta. Hur kan vi ta? Auto igen. Det går inte. Ska vi gå tillbaka? Nej, det var fel. Det var ingen multiplikation. Det var ett problem. Ja, vi måste tänka på det också. Så om vi har multiplicerat med det. Det gick inte exakt. Så, draw. Så kanske vi får auto nu. Okej, okay, där kom auto. Grafen. Okej, okay, hoppas att vi får. Okej, okay, då tar vi gesold. Nej, det var inte gesold. Gesold. Ikal. Nej, xkal behöver vi den här gången. Därför att vi vet i redan. Folkmängden är i 100 miljoner. Så där, det ser ni där. Jag ser inte det. Hoppas jag det. Jag ska göra en gång till. Draw. Jag gör så här. Så. Och då tar jag gesol. 100 där. Så, nu ser vi. 15,6. Så, vilket år är det? Vilket år? Så, plus 16 ser vi. 96 då. 1996.